e-hälsa handlar ju om att kunna nyttja den digitala tekniken för att kunna bli mer delaktig i sin egen vård. Och har du en smartphone eller en läsplatta eller en dator så har du också förutsättningarna för att kunna ta del av just den digitala vården. Jag heter Katarina Forsberg och jobbar som e-hälsostrateg i Region Sörmland. Har du inte testat e-tjänsterna än så skulle jag vilja tipsa om att du kan läsa din journal via nätet. Du kan även få olika stöd och behandlingsprogram via nätet. Exempelvis som internet-KBT. Du kan också boka din tid på nätet hos vissa mottagningar och vårdcentraler. Och vi har också börjat med att du som patient kan chatta eller skicka bilder eller ha videomöten direkt med din vårdcentral. Om du inte har en smartphone så går det lika bra att använda en dator eller en läsplatta till att nyttja e-tjänsterna. Och jag skulle rekommendera dig att vända dig till din vårdcentral eller till din mottagning för frågor kring vad som passar just ditt digitala besök.